En ny dag har vaknat på campingen. Kissy och Kasper är som vanligt först ut att upptäcka vad som morgonen har att bjuda på. Det är i de här enkla stunderna vi trivs som allra bäst. Lugnet, närheten till naturen och friheten att få leva livet i vår egen takt. Det här är vårt Freedom Living och vi är så glada att ni vill följa med oss på resan. God morgon. God morgon. Torsdag idag. Den Ingen aning. 11 tror jag. 11 Elfte. juni. Ja, det tror jag också att det är. Om det var den 10:e igår. Alltså börjar det vara den 11 idag. Det är det, va? 11 kommer Ja. efter 10, jag tror det. Ja. Vi gjorde en specialfrukost idag. Ja. Vi köpte lite tekakor. Och så de här jumboäggen då. Det var 2 gulor i båda idag. Ja. Ja, XL-ägg från Håkanstorp ägg. Vad kostade de? 15 stora jumboägg kostade 43. Väldigt billigt. Ja. Och det var 30-pack. De äger inte 24-pack. Det var 24 innan tror jag. 6 gånger 4. Nu var det 6 gånger 5. 30-pack, 71 kronor. Jag vet inte om man kanske haft 30-pack innan också. Bara strängt det. Men det är fruktansvärt billigt. 30 ägg för 71 kronor. Men de slipper ju alla mellanhänder. Transporter och allting. De kläcker ju bakom väggen där och så rätt ut bara i kartongen där. Ja. Ja, så det blir inga transporter och inga mellanhänder pengar. Hamnar på Coop lika eller Hemköp och sådär, så blir det dubbla priset direkt. Man ska också tjäna på det. Ja. Vad händer idag då? Ja, vi har massor att göra. Ja, egentligen har vi massor att göra. Jag vet inte vad som händer. Vi Men vi ska hämta paket idag. Tror jag. För i natt var den i Härryda. Eller igår kväll. Härryda paketcentral. Kommer några paket idag. Så att den borde ju komma hinna till Uddevalla och så hit idag. Till Coop då, så vi hämtar det där då. Ja. Hoppas att det kommer paket idag. Jag vill ha våra mattor nu och våra filtar. Det vill vi ha. Ska vi visa också det när vi sätter upp det? Ja. Det blir så lite grann i varje film då att det kommer paket och paket och paket. Så sätter vi upp det så blir det ingen sån här enbart en film om inredning, utan det blir lite grann av gången. För det är så vi får jobba. Vi måste jobba undan paketerna och slänga det gamla. Arkivera det någonstans. Så får det bli. Ja. Nu var du Och jag tar lite havremjölk här idag. Och här är någon Coops nektar. Det är gött. Det är gött. Ja. Nej, vi får äta nu innan äggen, bacon blir kalla. Ja, nu äter vi. Ha en trevlig dag ni med. Jag har en trevlig dag. Sköt om er. Ja, det kom inget paket idag. Besviken jag blev. Ja. Men istället hittar vi något annat vi kan göra här. Lite handarbete. Ja, det var lite svag där, eller lite sönder där på visst den hänger då. Så vi förstärker den med steksnöre. Tar flera varv runt där just i stället där. Så ska hänga på vägg där. Vi ska lite pennor och sånt, lite ficklampor och glasögon i det. Så det blir nog bra. Vi köpte den på Stor Ekeberg på loppmarknaden. Från Carita Eriksson. Ja. Vi köpte 2 korgar gjorde jag. En platt som man kan ställa på ett bord och en rund korg då. Som man kan ställa på bordet då. Men den här ska hängas upp då. 40 kronor styck betalar vi för dem. Helt okej pris. Ja. Jag hade betalat 50-60 också. Men det blir det 40 per styck. Sen har vi ett annat terapiarbete där. Vi hittade lite slevar i bilen där nu också. Som inte vi har glömt av det riktigt faktiskt. Vi har glömt av det hade vi gjort. Så vi sätter snöre på dem också. Steksnöre är rätt färg och den är ganska tålig. Jag försökte dra av det med nävarna då. Det var väldigt starkt var det. Som kommer hålla bra länge då. Så har vi lite andra slevar i bilen. Ska se vilka vi ska ha. Vi har lite dubbletter här har vi. Så vi inte kan ha 2 sådana stekspårar till exempel. Vi kan inte hänga där. Så vi ser vad vi ska ha någonstans där i bilen på de där 6 krokarna. Här är det 5 slevar. Vi får se hur det blir. Så. Det blev väl bra, va? Ja.
Den lagningen ser jävligt bra ut där alltså. Det är bra älskling. Så är det lite nugglar där du. Du kan hänga det på skrubben där borta. Så det får duga. Ja. Där hänger det fint med brandfilter som sällskap och en pingelklocka där. Och där uppe har vi brandsläckaren också. Där. Ja, det är inte lätt att hålla på med YouTube när man inte får sin stol i fred. Kissy, du har alltid husses stol. Precis när du lyfter upp arslet från stolen där så hoppar Kissy upp där och breder ut sig. Ändå finns det en stol ledig borta i hörnet. Ja. Det är de slevarna vi ska ha. En slev till. Så snöre på dem också, vi kan hänga upp dem för att håla gick inte igenom i pinnen där. Var tvungen att ha snöre på dem, är tvungna att ha. Det är lagom. Det är nog lagom, ja. Men vi klipper lite längre så klipper vi överslappet så är det lättare att knyta. Och du hade beställt med sådana? Ja, det hade jag. Ja, ett 5-pack till. Vi saknar ett träslev i spagettislev. Nu fick vi en också. Det är nästa sats. En sån med. Så vi har en här inne och en där ute. Ja, lite slevar och sånt. Det ska bli fint. Så slänger vi de här slevarna. Nej, arkiverar hemma. I någon låda. Det är bungalowen. Jo då. Drömmen lever. Ja. En bungalow några år här. 2-3 år någonting. Så vi hugger nog till en bungalow där nere. Innan jag går i riktig pension vid 64 års ålder. Någonting då man kan ta ut pensionen, va. Och innan det så ska vi ha en bungalow där nere. Ja. Sen vet man inte om man blir resistent där nere. Eller om man bara åker fram och tillbaka varje år. Nej. Det är kul att åka fram och tillbaka också. Jo då. Men då blir det så att man har villavagn här och så har man en bungalow där. Mm. Så åker man husbil emellan. Då har man fast punkt på båda ställena. Ja, det är ju det som är grejen. Slipper hela tiden åka runt. Ja. Ett 6 månader med katterna i bilen. Ja. Det är synd om jag till katterna. Ja, om man har en bungalow i en sån här område som har inhägnat. Ja. Innegår, du vet, och ingen kommer ut därifrån utan med portkoder och galler och skit, va. Ja. Så kan man kanske ha katterna lite lös också i framtiden. Vet man inte. Nej. De har ju gårdskatter överallt. Ja. Ralph Langgren har en Harry the Cat. Harry the Cat. Gullig den var. Ja, men vi sätter snöre på de här. Det är så det blir. Ja. Så nu kan vi gå till bilen och sätta upp det, tycker jag. Ja, det gör vi. Det gör vi. Ja, fina rosetter de fick. Mm. Och det är inte hela världen om inte snörena håller om de blir blöta så att de går av. Det är bara att sätta på nytt. Sätta på nytt. Ja, kanske en annan typ av snöre. Nu är det steksnöre i dem och det får funka. Det var det vi hade. Ja. Man tager vad man haver. Yes. Nu går till bilen. Ja. Nu ska vi se hur det ser ut. Ska vi se. Är det där eller? Ja, det är jag. Hänger längst ut de här 4 då. Så får vi en spagettislev i trä sen som vi ska hänga upp på en av dem också. Så flyttar vi lite grann. Och så ska vi ha vi har beställt 4 grytlappar har vi gjort. 2 handskar och 2 grytlappar. I samma motiv, om man säger så, färg då. Så det blir nya grytlappar också. De kan vi hänga längst in, grytlapparna, va? Ja. Undrar om vi kommer ha det så här. Vi vet inte. Jag tror inte det. Häng upp metallvisper också. En minivisp vi köpte i Portugal. Kommer du ihåg? Vi hade ingen visp med oss. Ja, just det. Vi köpte en visp för några euro där. Det var ganska roligt ändå. Vi behövde en visp. Ja, visp behöver väl alla en matlagning. Ja, precis. Med pulversås och sådär. Löjligt. Eller någonting. Ja, men det här blir fint. Ja. Och nu tar vi kvällen idag. Ja, det gör vi. Ja, så imorgon får vi se om som kommit ett nytt paket då. Men det är en ny dag imorgon igen. Ja. Nu tar vi kvällen och kollar på någon serie på tv. Ja. Ja. Jag har jobbat mycket nu. Så god natt. God natt. God morgon. God morgon. Ny dag, ny möjligheter är det idag. Och vi har faktiskt fullt upp. Ja. I alla fall denna och nästa vecka. Det har vi. Nu ska vi iväg till Solidens handelsträdgård. Och handla lite grejer till vår rabatt där. Ja. De där blommorna brukar vika sig när de blir för stora. Och sen kommer det regnet och så är de vikta. Ja. Köpa sådana här gröna bågar. Vad fan kallas för något? Sådana metallbågar. Olika storlekar har de, va? Ja. Vi har dem säkert på Soliden. Vi hittade säkert där rätt storlek. Och sen ska vi kolla lite grann hur stort det området är då. Hur många plantor som ska bakom det. Ja. Och sen tänker vi ta en liten utflykt igen. Ja. Vi åker till Ramvikslandet och njuter lite av det här fina vädret. Ska se vad vi hittar på där.
Ja. Ja. Det är vår plan ser ut. Och sen kommer vi få ett sms här under dagen antagligen för Coop att grejerna har kommit. Ja. De kom ju aldrig igår. Då är det en matta. Och En filt. En pläd. mattor och plädar tror jag ska komma. Jag tror det. Mm. Vi får se vad som finns i paketen i alla fall. I alla fall ett paket var det. Eller 2. Låter åt osagt. Så vi beställde lite mer grejer har vi gjort också. Men det kommer inte förrän om några veckor. Nej. Det gjorde vi igår också. Vi får också se vara med om framöver här vad vi har för grejer. Ja. Men vi hoppar in i tufftuffen där och tutar iväg. Ja. Det gör vi. Här blir det inga barn gjorda på så här men... Nej. Nej. Vi sätter igång. Ja, då kommer vi fram till Solidens handelsträdgård. Och inte så jävla mycket vi behöver in i de här jävla bågarna bara. Egentligen. Tänkte på toppdressing och sånt här skit också. Men fan, då växer gräsmattan så jävla mycket. Man ställer till det för sig själv. Jag kör åt andra hållet. Då vänder bilen jag. Så får vi inte nosa i solen för det är varmt. Nu går vi in. Lufta plånboken lite. Här har de apelsinträd också här. Häftigt. Var kan man ha det någonstans här? Ett växthus kanske. Så lyfter man in det till vintern. Ja, här är ingången i alla fall. Nu går vi in och letar efter det vi ska ha. Nu ser det ut att vi kommer till rätt avdelning i alla fall, va? Ja. Vi kollar här inne lite grann. Vi hittar något roligt. Fick tag i dem. 3 stycken. Vi tar de långa här. 1 meter är de. Det borde räcka, va? Jag ska ner en bit också. Ja. Men det är inte snyggt heller om blommorna kommer över. Nej. Eller blommorna kommer under, menar jag. Nej, men det gör de inte. Du tror inte det? Nej. Nej, i så fall får vi trycka ner. I så fall knipsar vi av dem. Med avbitare. Eller bågfil. 39,90 styck för 1 meters. Det blir 120 riksdaler. Ja, de är fina grejer också på väggen. Så man inte kan ha det bara någonstans. Där har du sådana du tänkte på. Men det är för hög, va? Från grillplatsen. Ja, Är det för hög, ja. det var de, ja. Men den kom ju under här. Vi tänkte sätta på kanten så, va? På kanten. Ja, men det Men inte... den kommer ju... Vad sa du? Den kommer ju här. Det är så mycket under. Fan, jag tänkte sätta den på brädan där uppe. Men vi funderar, vi får mäta hemma först. Men vi ska till Karl Hedin på måndag också så att ännu närmare oss. Bara några kilometer. Måndag till Karl Hedin om några dagar. Vi kollar om de har sådana lågor så mäter vi det hemma Ja. först. Ska jag ha tyknät på campingen Eta? Köpa robotgräsklippa till framsida. Nej då. Den klarar 400 kvadratmeter max. Hur mycket är våran? 20 eller? Skulle behöva en sån. Om man är borta hela sommaren. Ingen behöver klaga. Ja, fy fan, häftigt ska vart. Japp. Då var det klappat och klart där inne. Det blir billigt den här gången. Vi kom inte upp i 200 kronor så behöver ingen sån här medlemsbonus. Vi kom inte upp i. Det blir 3 såna här och... Ett par servetter och så. Med lite fjärilar på eller humlor. Fjärilar och getingar och Ja, lite sommarservetter. blommor och Ja. sommarservetter, ja. Ja, om man får fint besök så får man ta fram dem. Japp. Nu åker vi vidare till Ramvikslandet. Ja. Det gör vi. In och bilen och tuta. Vi kommer till ett ställe som ni kanske känner igen våra tittare. Vi har varit här några gånger i alla fall och är på film och filmat här också. Här är det alltså husvagns- och husbilsförbud mellan midnatt och 4 alla dagar. Natten då. Så här får man inte sova över. Där har vi bänkar och bord. Där gjorde vi en QA en gång, va? Ja, det gjorde vi. Ja. Det var en film för länge sedan. Och vi ska sätta oss där. Ja. Kolla vad vi hittar på. Så, har vi satt oss på bänkarna här och jag tänkte pröva fiskelyckan här lite grann. Åkte en båt precis förbi här. Vi kan se den där bak, en Buster XXL. Ta några kast här ska vi göra. Det var kallt i vinden nu, men slappna av. Eller hur? Ja. Ja. Men jag brukar säga att Ja. slappna av. Ja. Jag går ner och testar några kast där. Sen ska vi laga mat här tänkte vi Ja. också.
Så får ni se vad det blir för något roligt vi ska laga här. Nej, men nu måste jag fånga upp middagen först. Det blir nog lite mat som vi har med oss, tror jag. Ja, det blir Man får alltid ha någonting i reserv. Man ska ut och fiska. Annars svälter man ihjäl. Sitter naveln fast i ryggraden och man ska bara leva på fisk. Man har fångat själv. Så jag vet inte hur djup den här kanalen är här, Sotekanalen. Ingen aning. Segelbåtar kan ju åka här i alla fall, så någorlunda djup borde den vara. Så vet man inte vad det är för fisk som finns här. Jag får makrill. Hur duger det med? Yes. Där står vi. Ja, nu har vi haft den här grillen hemma ett tag. Grillat några gånger och hela tiden lär vi oss något nytt, gör vi. Här har vi lite sån här fack på den här sidan. Med sådana plastgrejer som inte visste vad det var för. Men det är droppskydd är det för grillen då. 2 stycken fick man med. Jag kan visa man sätter på den sen. Så med en sprayburk här också. Med lite stekspray. Och en trasa. Det kan ligga där så länge. Så öppnar man den här. Så här, titta vad händer den är. Bra att ha den här på så det blir inga repor på den i bilen. Åker runt i garaget kanske och sådana grejer. Även hemma om man förvarar den hemma då. Alltid något annat som tar emot. Öppnar man dragkedjan där. Då man upp den här. Så är den framme. Och detta var ganska enkelt också. Kan det här nu, man drar ju de här spakarna här. I foten är. Och så har man 2 pilar här. Så man öppnar den, låser så. Då kan man öppna den grillen. Så här fint. Och något som inte vi visste är att man kan låsa dem igen. Så. Då kan man flytta grillen. Den är låst läge. Har man dem här ute. Så kan man inte flytta grillen. Om man skulle behöva flytta den då. Så vi låser den lite så. Så vänder vi den åt det hållet. Så. Och så är det en duokoppling här. Men jag tror att jag kopplar bara i den ena idag. Vi kommer bara använda den hällen där. Den. Jag kommer inte använda stekytan då. Men det är väldigt bra att göra ägg och bacon och sånt där på morgonen. Om man inte vill osa i bilen med sånt. Det har vi gjort och då går brandvarnaren. Så. Så kan den ligga där. Sen är det bara att starta grillen. Som en liten glimtändare här. Japp. Här är glimtändaren. Och den är helt lagom för 2 personer. Om man ska äta både kött och kanske någon wok av något slag. Potatis och rotfrukter och sånt. Men man kan även byta den mot ett galler då. Ett galler ingick också till då. Det var 2 galler och ett stekyta var det. Då kan man få jättemycket köttbitar här. Och så kan man även köpa olika temperaturer på de här. Om det är något som behöver mindre temperatur, fisk till exempel. Eller har du kyckling som behöver längre tid på sig, så brassar man på den på det ena först och så sänker man håller den varm och så tar man köttet på den andra då. Då har vi lite mat med oss här. Agneta har ju lite fyllda paprikor. Vi köpte en påse med minipaprikor. Vi har fyllt dem med fetaost, rödlök, lite salt och peppar och olivolja. Det enda som behövs. Och här är våra mat också. Neta tar ett kycklingspett idag tror jag. Jag tror att hon vill ha en sån här pepparbiff. Inte var det för kött, detta var med nötkött var det i alla fall. Av något slag. Så. Nu är det bara grilla och vänta och se när det är klart. Så här har vi sån här droppskydd då för oljan då, så jag sätter fast det så. Om oljan där istället för att komma på mattan. Och så den här steksprayen jag hade då. Nu det har täckt för artikelnamnet här. Så det sprayar jag på gallret då, men det filmar jag aldrig. Så att det är som en skridskobana där. Och köttet fastnar inte. Det blir gött det här. Och nu, våra tittare har ett exklusivt erbjudande på den här grillen. 10% rabatt i våran rabattkod. Alla länkar finns i videobeskrivningen.
Även hur man gör renen efter och sånt där. De länkarna finns också där. Men jag ska också visa enkelt hur man gör rent där. Och så finns det instruktionsvideo där också på videobeskrivningen. Skynda er nu och beställ eran grill. 10% har ni. Vi är nöjda. Vi har grillat nästan varje dag på den. Ja, vi flyttar oss till Lä här lite grann och så står vi skydd av bilen. Och tänkte grilla på de bänkar där borta, men det blåser alldeles för mycket. Och det är ingen dålig utsikt man har här. Nej, det är inte. Här kommer en norsk som har blivit rik på olja antagligen. En jättestor segelbåt. Välkommen till Sverige och västkusten. Ja, det är inte så långt från Norge och hit. Jag kanske bor i södra Norge. Men de använder Sotekanalen flitigt, de här båtarna. Ja, det är så här vårat freedom living, vårt liv och vår frihet ser ut. Och Agneta sover nästan, hon är trött. Att det är jobbigt idag. Hon kommer ännu mer an efter maten så här. Men som tur har vi säng med oss. Ja, Ja, det har vi. jag har inte långt till sängen. Nej, precis. Ja, men vi väntar på att köttet ska bli klart här så dukar vi upp här och äter lite här ute i friska vinden. Är det fria? Är det fria, ja. Ramvikslandet levererar igen. Lite väl blåsigt bara, va? Men vi har bra lä och husbilen där. Ja, nu är maten på tallriken här. Och Ja, det ser jättegott ut. det doftar. Doftar grill. Ja, Det blåser från grillens håll också. ja. Så vi har en doftljus här bredvid oss. En grön grill. Det fanns 4 färger. Vilka var det? Vi var i alla fall vi hade haft en grön grill innan. Nej. Det var röd, svart och grå också. Ja. Så 4 färger. Och på hemsidan så finns det massor detaljer då, va. Så det finns olika varianter man kan handla då på de här Nomadic-grillarna då. Och att den heter Holiday, den här modellen som vi har. Grill som grill och den här grillen är jävligt bra. Ja. Det är jag mycket nöjd med. Nu äter vi och så ska vi visa man rengör den också snabbt. Ja. Jopp, då ska jag visa den här lilla rengöringen här då. Man fick med sån här Nomadic borste då. Den brukar jag... Vi har en massa såna här borstar hemma liggandes och de håller väl en säsong, de här man köper billigt på Jula och rustar de här. Hoppas den här håller lite bättre då med, det tror jag. Så man vill ha det rent ordentligt, så fanns det massa tips i våra länkar där. Och då var bikarbonatpasta var väldigt bra att lägga i. Och så spruta på vinäger. Kan man även ta in den och lägga den i blöt en stund i diskhon då. De här. Man får vara väldigt försiktig med de här emaljerade ytor så att du inte använder något som repar. Det är väldigt viktigt för då kan det gå åt skogen. Då fastnar ju maten också. Så tar man en skrabytan här grann. Så, nu lossar det fint. Vi gör sån här okulärrengöring när vi är ute med den här antagligen. Och så när vi kommer hem till villavagnen och använder hemma då, så kan man göra grundligare rengöring varje gång för de har mer tillgång till utrymme och sånt då. Och den var lätt att ta upp här också. Så bara. Sopp. Då är den borta. Då arkiverar vi den här så länge. Och så här samlas det mycket skit som vi kan se. Av en händelse råkar jag ha lite papper i fickan. Av en händelse så råkar jag ha en skruvmejsel i fickan. Ja, jag brukar ha en skruvmejsel i fickan, jag vet inte varför, men det är så ibland. Så det är 2 skruvar här. De har loss de här. Så. Då får man vara rädd. Slarvar man bort dem så får man leta efter specialskruvar i någon affär. Lägger man på mattan där så ligger de nog ganska halkfritt där. Och den här är jättelätt att få loss. Titta. Bara ställa den bredvid så bränna. Och här är båda skruvarna då. Och här ser ni det lilla hålet här då. Och där ligger den här, jag kallar för såskopp, ligger under. Den kan vi ta bort nu. Ingenting kom där i. Vi grillade torrt antagligen. Och så vi har ju bara hushållspapper. Man kan använda städservetter och våtservetter och allt möjligt i detta då. Men vi har vanliga hushållspapper idag. Jag har tagit in allting från bilen tyvärr. Och det var inga sådana konstiga utrymmen heller i den här, så det är lätt att göra rent överallt. Så, nu är det som ny igen. I alla fall nästan till 99,9%. Och då sätter man tillbaka den här igen. Så äntrar de här 2 skruvarna. Så får det bli på den här modellen. Och på en anledning så råkar jag faktiskt ha en skruvmejsel i fickan igen. Det är bra att ha grejer. Dra ett åt för hårt bara för att så kanske man inte får upp dem sen om de bränner fast. Nu ska vi sätta fast den här också. Vilket håll var det då? Det hållet var det. Färdigt. Adios.
färdig för paketering. Skynda er nu och klicka på våran länk där i videobeskrivningen och så har ni eran grill inom 4-5 dagar kanske. Den är kanon. Rabattkoden finns i videobeskrivningen också. Det finns även ett par stycken andra länkar där hur man gör rent och sånt där då, till blogg och sånt där. Och så lite en demonstrationsvideo från Domatic också finns det en liten snutt. Ja, och nu blir det kaffe. Ja. Och vi hittar det. Ja, det är kanske därför jag känner mig så konstig. Ja. Jag har fan inte druckit kaffe idag. Och vi trodde att Gunnel och Alfs kanelbullar var slut. Ja, men det är de inte. Nej, vi hittade ett par stycken till i frysen. Vi hade det att välja på, eller wienerbröd. Vi tänkte vi tar de här kanelbullarna för de var så fruktansvärt goda. Ja. Så kaffe i termos här och sen ska vi åka till Coop. Vi har inte fått något sms från paketet. Det ska komma igår. De har missat en annan gång. Ja, precis. Jag åkte dit med ordernumret så hittade de paketet då. Men jag har inte fått någon avisering. Den är på Coop, våra paket. Jag är helt säker på det. Det är jag också säker på. För igår var den i Uddevalla. Alltså natten till igår var den i Uddevalla. Ja. Och så fick vi meddelande om det. Att var beredd att ta emot ditt paket. Ja. Inget igår och inget idag. Men vi åker förbi där ändå sen. Ja, vi åker förbi där. Ja. Det tar bara 5 minuter att stanna till där och fråga dem. Japp. Nu tar vi kaffe här och sen tutar vi och kör och njuter. Och fiskmåsarna. Ja. De har fått lite mat och de fått och lite bullar och sånt också. God morgon. God morgon. Ny dag, nya möjligheter. Ja. Lördag idag. Haft en liten lekstuga här med katterna och Kasper skadade mig här. Neta fick blåsa och fick ligga på soffan med fötterna uppe på blodtrycksfall. Och så pippiplåster. Ja, pippiplåster fick jag. Jag hade papper här först men det slutade inte och blöda. Nej. Satt i 10 minuter ungefär, kom bara mer och mer. Man brukar blöda mycket från händerna. Och det var ingen sån här rimärke riktigt utan det var sån här stick med klorna. Var det. Och nu bråkar de där vid kameran också så att jag får lakta det och välter den. Kameran var på svaj där. Ja. Och nu är de där igen. Nu är de där igen vet. Kamerastativet. Jag vet att telefonen ska åka rätt in i diskbänken och gå sönder. Nej, det är det inte. Ja, vad händer idag då? Ja. Vi var i Ramvikslandet igår och åkte till Coop i Kungshamn. Hade inte fått något sms. Då sa de att de hade haft paketleveransförseningar på Härryda paketcentral. Men så att våra paket var förrgår då, redan i Uddevalla. Mm. Då skulle jag varit senast igår i Coop då. Ja, de hittade inte det. Det stod ohanterad på den. Så hon där bakom kassan sa att de måste inventera hela lagret där med paket och de hittar den då. Och jag sa att jag går sätta med bilen då, sa jag. Jag kom tillbaka med 10 minuter, en kvart, sa jag. Skulle leta dig på bara. Sen fick jag ett sms att paketet är på Coop och hämtas ut då. Ja. Då har de hittat det då, med våra paket då. Som tur var hade vi inte åkt hem hit. Nej, precis. Annars hade vi fått den förrän på måndag. Ja. Och det kan inte vi vänta 3 dagar. Nej. Vi vill ha dit de mattorna nu och de här filtarna till soffan. Så det kommer ni få vara med om. Här alldeles strax. Och så de här gröna bågarna i rabatter ska jag också sätta upp. Ja. Ska se hur det blir med de här blommorna där ute. Men först det underbara kaffet. Ja, först har vi kaffet här i lugn och ro. Klockan är faktiskt 11:15 redan. Det har varit en jobbig dag hittills i alla fall. Diskat upp en jädra drös där och rättat till mattorna 100 gånger idag. Nu är det mattan igen där i hallen hit åt skogen. Kasper som har vält den ner. Ja, men det är så... Kasper kan ju lika gärna Det var Kasper som sprang på den. Ja. Kaffedags nu. Vad ska vi göra? Vi har 3 stycken av. Fan räcker nog fan inte det. Jag kan handla mer någon dag. Och vi sitter så stort det här området. Bara inte vi knäcker dem. Ja, men lyfter upp här också lite grann kanske. Så har du den där nu. Jag ska försöka få in den här någonstans här. Så vi tar den bunten i alla fall med oss. Nej, det är en sten under där tror jag. På det just istället. Ja, men det... Ska vi låta den bara ligga där i eller? De kommer upp snart här och stöttar dem upp det. Vi kan inte ha någonting. Så tar vi... Ja, vi får nog köpa något mer. Ja, vi får ta en här borta också. Till att börja med i alla fall. Här. Det är papegojeblommor där.
Jag har ingen aning. Eller om Jag tror det. Ja, det var någonting som morsan tog från... Ja, men den har hon tagit från... Papegojblommor eller gula, orangea? Nej, det kan väl vara... Ja, det finns olika färger på också. Ja, men du får nog släppa det du. Det får nog åka ner. Vi kan ta en till där borta. Vi måste stå här. En gråsugga, ser jag där. Nej, vadå? Nej, på marken. Stenarna, muren. Vad ska vara den sista då? Här, mitten. Ja, vi sätter den där. Här fick vi ner den där mer. Snett. Och stå snett. Ja, men det blir bättre i alla fall än innan. Så ligger till gräsmattan i alla fall. Vi får mata på här. Lägga dem på insidan här. De kommer bli lite längre. Snart är det färdigblommat också. Det här är gott att trycka ner med. Det blir väl vackert. Ja, nu står de upp i alla fall. Det gör de ju. Och så rätar de till sig lite grann sen när de hittar egna vägar här, blommorna. Så nästa år så ska vi ha den från början här, de här bågarna. Ja. När de börjar växa. Så lägger vi dem bara på insidan så växer de fritt. Och det blir ofta så här när man gör det i efterhand att det blir lite rörigt. Det är visst papegojblommor. Ja, du envisas med det. Ja. Eller? Ja, vi googlar på det. Ta en bild och skicka till Google och fråga vad fan det är för något. Ja. Ja, och här kommer de andra blommorna snart. När de här blommar för fullt så kommer de. Då, så de kommer blomma. Men de är väl gula? Det är väl de som växer så in i bomben. Ja, de växer upp hit gör de. Någonstans. Och så blir det fullt med bin och getingar. humlor i dem. Och de gör ingenting för de äter bara. Ja. Ja. Japp, nu är detta åtgärdat här i alla fall. Vi får köpa kanske mer sådana här, vi får se. Men vi sätter upp dem så här provisoriskt här nu och sen till nästa år så ska de fan vara på plats när det börjar växa. Är du anställd här Netta? Nej, Hallå? det är jag inte. Nej, du jobbar för fullt ser jag. Ja, det är inte våran kruka utan det är campingens kruka. Så att... Ja, men det spelar ju ingen roll om man håller rent. Nej, precis. Ja. Ska vi gå in och fortsätta Ja. med mattorna och filtarna? Ja. Så vi börjar med den här filten här. Den är nya. Ja. Och den har du också köpt. Den har jag också köpt, ja. Sen har vi såna här LED-lampor här istället för vanliga värmeljus. Ja, för katterna. Tänder och så. Så vi köpte ett 12-pack till såna här. Men jag vet inte om det var uppladdningsbara eller om det var med batteri. De här har vi köpt för många år sedan. Ja. Med batteri då. Ett sån här CR-batteri 2032 i då. De är bra att ha istället för värmeljus. Annars blir kattens svans bränd. Ja. Ja, nu slänger vi bort de här filtarna här. Och ska arkivera detta då, Stas då? Jag vet jag inte. Kanske vi slänger. Ja, du, jag skakar. Eller? Ja, vi dammsuger här sen va? Ja. Skakar vi av det på golvet här. Givetvis. Jag dammsuger här snart ändå så viker upp de här snabbt. Så ser våra soffa ut. Du ser att det är väldigt rivvänligt för katterna. Ja. De har varit där under ibland den här flisfilten och prövat sin lycka med sina tassar. Då kommer Kasper här och sätter igång direkt tror jag. De gillar sånt material. Slänger vi filten där också. Skakar vi av den här med. Så. Vi börjar i mitten va? Vid hörnet. Ja. För det är Jag ska bara se vilken sida det här ska vara på. Så där. Vilket ska utåt? Det ska utåt. Det ska utåt, ja. Ja. Försöka få in den i hörnet här på något sätt. Så blir det skarvarna så fula då. Så lägger vi de två utanpå här sen. För vi ser ju själva att det blir väldigt konstigt här då va. Så kommer nästa ovanpå här. Ska den upp bakom dynan bara eller? Ja. Bara bakom dynan va? Bara bakom dynan, ja. Så, men Kasper lille vän. Du ska inte vara där jag är alltid. Och det spelar ingen roll egentligen hur det ser ut här sen. För att nu blir det väldigt konstigt här. Tänk om man tända utanpå. Så. Och det första på plats. Vi får se om den är rivvänlig för katterna. Det märker vi snart. Vi flyttar bord så kan jag jobba också. Smart du är. Ja. Måste vara smart ibland. Ja, det är helbunt på andra sidan va? Ja. Ja, det är för mörkt ja. Nej. Där var Kasper redan på soffan vet du. De är så snabba. Så. Och flänsorna ska vara på uppåt och neråt va? Ja. Nej, då blir rändan blir fel håll då. Vi satte den fel. Ja, just det. Då måste vi ändra den. Det måste vi göra. Ja, okej. Då gör vi det. Vi ändrar den. Nu får inte jag vara med mer. För jag kan inte det där. Jag är ingen Ernst. Nej, inte jag heller. Ja, det blir väldigt snyggt med massa kuddar och sova. Men förstår du vitsen? Man skaffar en soffa så fyller man en massa kuddar. Får man inte plats själv att sitta. Det ska vara så. Det ska vara så på bilderna på bostadssajter också.
Alla filmer ser likadana ut, alla bilder. Ja, det ser man när man ska sälja ett hus. Ja, vi hade också det när vi hade annons på våran, vet du. Mm. Kommer sådana här homestylist dit. Allt ska vara vitt. Lägg den någonstans nu. Så. Det får duga så. Så nu lutar vi bordet på plats igen. Lyfta lite. Ska vi dammsuga här också? Ja, så. Nu får vi akta på oss lite så de ser också. Så ungefär. Snarsa till lite mer kanske någonstans. Det kommer. Jag tyckte det var jättefint. Och så när katterna har lekt här en natt, va? Så att jag undrar hur det ser ut då. Nyheter behov för dem också. Ja. Ja. Då tar vi tur med matten här på golvet, gör vi. Det är också kvar att göra. Ja, just det. Japp. Det får vi göra. Den här bilden har du sett innan, va? Så ser det ut idag. En grön matta vi hade i neon passar perfekt mellan sängarna där, så hade vi ett extra isolering mot golvet och jävligt gott för att gå på det. Plus att vi skyddar ordinarie matta, gjorde vi. Vi gick ganska mycket där på golvet. Vi hade ju en riktig dansgolv där i neon. Och där är den andra mattan då. Den är redan arkiverad och tingad i den. Till en kompis. Ville ha den. Den här Tutte Kattberg ger med sig. Nej, jag tror inte jag heller. Det vill jag gärna ha kvar. Ja, men vi tar upp mattorna här. Vi rullar ihop den mattan där och den här vet inte riktigt än vad vi ska göra med. Och sen dammsuger vi och tar fram de nya mattorna. Så ska vi se om mattan får plats här. Den är nog ganska exakt. Formsydd matta, håller på att säga, men det är det inte. Utan det fanns ett mått som var sånt här. Så får man gå lite grann på det. De hade vikit den här mattan, gillar inte jag. Det är bättre att rulla. Det är bättre att rulla ihop en matta på sån här väck. Och stryka vågar inte jag ta på den. Så dubbelhäftade tejp får köpa på måndag. För den här kommer se förjävligt också på morgonen. Ja, det kommer den. Den kommer också flyga och fara. Då är den mattan på plats och ni ser vi har 2 cm på varje sida. Så vi mattar till då. Då har vi lite mindre matta i samma mönster. Lite smalare och lite kortare. Jag vet inte exakt vad vi ska ha den. Vi testar. Nej. Den hamnar faktiskt här. Den hamnar denna sidan. Nja, lite längre ditåt. Du? Så kanske. Så ja. Så kan vi ha den. Så vi mattar på golvet. Och katten där direkt och kollar vad detta är för något. Så kan vi ha den, va? Mm. Jag tror inte att de ger fan i de här mattorna heller. Nej. Tyvärr. Vi får sätta på dem strumpor på katterna. Drogar på kvällen på lägger oss. Ja, sol blir bra. Ja. Vad tycks? Det är bra detta. Så lägger vi den gröna mattan ovanpå här. Nej. Ja. Ja. Nej, inte ovanför. Jag tror att vi får rulla ihop den faktiskt. Ja, och så är golvmatta eller dörrmatta på plats där också. Där ser det dörrmattan då. För att vi har så här. Det är bara för att katterna ska kunna se ut. Ja, gardinen är kortare där. Det fanns en modell som var längre, men då hade jag fått kapa dem lite. De har kommit 10-15 cm för långa då. Ja. Och lite stycke gardin som släpar på. Jag tycker det var bra att det var lite längre faktiskt. Slipper katterna gå bakom gardinerna. Ja. De ser ut under där. Och så får vi göra ordning där ute också. Japp, här ska det oljas och tvättas lite. Här ute. Och där är Dramaten som ska också arkiveras någonstans. Vi har beställt en ny Dramaten, hopfällbar, lika stor som den, exakt samma mått, fast hopfällbar. Som alltid ska med på utlandsresa på vintern. Ja. För då går man alltid till affären och det är bra att bära hem vätska i den. Får vi se på helheten här inne då. Här ser ni mattorna. Där i soffan då. Och gardinerna i den färgen då. Och Nya stolöverdrag kommer också. ja, lite brunare. Bruna i morgon, va? Lite mönster i dem var det, va? Ja, det var det. Ja, och det är standardstorlek antagligen. Så vi kollar lite grann så att de är ungefär samma storlek som de här. De här är för stora egentligen. Mm. Det börjar likna något här i alla fall. Och där bakom hade vi våra lilla myshörna. Det var en som undrade om inte den hyllan sitter fast. Nej, den ska inte sitta fast. Den ska vara flyttbar. Det fanns inga hål heller att skruva fast den med, utan det är en hylla. Och den är väldigt stabil så som det står. Perfekt. Mm.
Japp. Det blir snyggt. Men det kan ju ändras. Ja, det kan du göra. När du sätter igång så kan det ändras. Allting ändras. Ja. Ja. Nu tar vi nästa steg här. Simsalabim. 4:e gången gilt. Och det roliga var att de hade beställt det på fel artikelnummer flera gånger. De hade skrivit 66 trodde de, slarvigt. Så ena sexa såg ut som en nolla med lite pik där uppe. Och så beställde de 2 gånger på 60. Och så 66, artikelnumret. Det var det som var felet. Och frakten gick på 519 kronor sammanlagt. Upp. Nu är han på... Ja, nu är Kasper mattan. Där på mattan och nosar lite under. Gick ju under mattan och kollade vad det var för något. Så att 519 kronor gick frakten på, men det var inte mitt... Det var inte mitt fel så att de bjöd på det. Nu tar vi upp den här och sätter fast den. Så ska vi se här nu. Jag kan få in de här skruvarna ordentligt här. Vi får köpa dubbelhäftad tejp till matten i alla fall måndag. Detta är under. Vi limmar inte dem i golvet för då kanske man aldrig får loss dem. Då blir det svårt att dammsuga under dem. Jag har öppnat den med så ni ser vad vi har i kylskåpet. Juice, havredryck, yoghurt, bacon, massa pålägg, 2 smörpaket, potatissallad med purjolök, fetaost, ketchup. Ungefär så har vi. Och nu har vi lärt oss en sak i alla fall på resans gång. Där den här handtaget höll i 7 år. Och det var här uppe det gick sönder då. Här uppe, den gick sönder, den här brickan här. För öppna den här ska man inte göra. Nu har vi försökt öva oss öppna här. Så man fördelar vikten här, eller momentet då, här. Drar man här så drar man bara moment på den och då går den av till slut. Hur många gånger har vi öppnat den på 7 år? Minst 4 gånger varje kväll, 4 öl. Nej, ölen har vi i bilkylen. Så har vi en där, en bricka där. Har vi den andra låsbrickan då? En liten bricka till muttern. Äntligen. 1 månad tog det när den kom. 4 returer. 4:e gången rejält. De tjänar inte mycket på den. Det är handtaget där borta på Elon-butik. Nej. 519 i frakt. Och den kostar 300 spänn. Sen har vi en sak till jag ska visa jag ska byta också. En sån här. Den kom rätt första gången. Vi hade bytt den har vi inte gjort. Den behöver bytas här, den längst ner här. För den är sönder där. Nackdelen med, eller så som vi gjorde bort oss, det var det att vi drog ut den en bit här. Så ungefär. Och vad gör man då? Jo, man häller i potäter där i. Var hamnar vikten? Jo, här. Och den ut. Så tänk på att håll med ena handen och häller i någonting tungt här. Eller lägg det längre in direkt. Det misstaget gjorde vi. Korgen var helt tom. Där i la vi potäterna bara. Så åkte den i backen. Sen ska jag byta. Och den är inte exakt likadan. Det här silvriga fattas ju då. Det är silvriga här då. Det är bara ren plast här då. Men det gör inget. Ja, men ska se om man kan få loss den. Och kan jag inte det så skiter vi det faktiskt. Ja. Ja, det är ju ingen som ser det. Vi kommer tänka på det. Nej. Jag fick loss den då. Det var ganska lätt att få loss. Tyckte jag i alla fall. Sätter dit den igen. Så jag vet inte hur jag ska sitta, vilket håll. Så var det. Under här så. Jag ska givetvis vända på den här plastgrejen. Titta lite närmare nu så. Så, nu sitter den där. Så att det var en vinkel här så att jag håller på fel håll. Ja, man är inte alltid klar här uppe i huvudet. Så, nu slänger vi lite hushållspapper här som vi brukar ha. Ja. Kommer alltid kondens i de här grönsakskorgarna för grönsaker innehåller vatten. Ja, nu är den här dagen snart till ända. Ja. Ja, vi hade en underbar kebabtallrik förut. Ja, det hade vi. Ja, allt gick åt. Ja. Ett pöse med pommes frites och ett pöse med kebabkött och lite grönsaker och lite stark kebabsås. Det satt som ett smäck. Ja. Och jag var inte hungrig, men allt gick ner ändå. Det bara försvann i din marsjo. Ja. Ja, vad gör vi nu? Nu sitter vi här och firar midsommar i förväg. Ja. När ni ser den här filmen så är det torsdag och imorgon är det midsommar. Ja. Och nu idag är det för oss är det nu idag lördagen innan då. Ja. Den 13 juni är det. Ja. Och vad hände 1986 på midsommarafton? Vi förlovade oss. Japp, det är 40 år sedan nu på lördag, nästa lördag. Så att midsommardagen då är det 40 år sedan vi förlovade oss.
Är det. Så Ja. vi ska väl fira kanske lite extra den här midsommar hemma då. Ja. Och 11 månader senare så dök vår första son upp. Jag var lite het på gröten där. Du kunde inte vänta. Nej, det var innan jag gick ut gymnasiet så var jag farsa. Emil föddes. Och så 2,5 år senare så kom Jonny då. Och de har 3 respektive 4 barn. Så vi har 7 barnbarn också. Ja. Och ni som inte prenumererar på kanalen, gör gärna det. Det betyder så mycket för oss. Jag gör det. Ja. Och tumme upp och kommentera och allt vad det heter. Och sen har vi ett Instagramkonto också. Agneta_Marco. Har vi. Så vi har lagt ut en liten länk nu till den här grillen också. Nomadic Barbecue då. Så ni får, alla bara tittare får 10% på den då. Så klicka gärna på den länken och titta lite grann. Vi ser alla olika prisklasser där. Så att, och den grillen ni har ju fått höga betyg i alla fall. Och många som har hört av sig och sagt att det är den bästa grillen de har haft. Så att den är verkligen bra. Vi har haft den nu i 1,5 vecka kanske. Ja. Och grillat kanske 4-5 gånger på den. Den är lika bra varje gång. Är den. Och jag ska berätta om min barndom så småningom. Ja, Ja. den filmen gör vi på semestern då antagligen. Ja. Berättar lite en livshistoria om dig då. Och den kommer någon gång kanske till hösten, augusti-september, den filmen då. Ni har ju fått veta det om Marco. Ja. Vad som hände honom. Ja, precis. Så vi ska lägga lite filmer här i höst sen. Ja. Vi ska åka till dina barndomsmarker där i Hindås och härja lite i skogen och kolla lite grann runt där. Det är våra sommarprojekt, det är det. Så att, men vi har semester fortfarande. Det kommer inte komma några filmer på semestern antagligen. Nej, det har vi sagt här innan. Vi gör ett uppehåll på 4 veckor där. Vi måste liksom landa lite grann och ta lite små utflykter bara. Det är vad vi ska göra. Ja. Vad ska vi säga innan vi tittar innan vi fläcker i oss den här goda vaniljglassen med jordgubbar? Ha nu en riktigt trevlig midsommar. Dansa runt midsommarstången men ta det lugnt med alkoholen kommer vi göra. Ja. Ha det gott så länge. Vi ses. Vi ses, ja.